största frågan. Det är alltså, hur ska vi göra det bra för alla våra ungdomar på sikt? Hur ska det gå bra i skolan för dem? Hur ska det här fungera i det här samhället? Det vore vår stora, största fråga. Har du hört någon meningsmåling hur det ligger an i avvika vem som är ledare? Vet du någonting? Är någon som vet det? Nej, det vet jag inte. Det görs aldrig sådana medlemsmåling lokalt. Jag kan säga att i Värmland har det gjorts en och, då, och den ligger vårt parti bra i den meningen. Men det görs ingen lokalt för enskild kommun. Ska du få en indikation då ska de faktiskt prata med så mycket folk här, så att det blir statistiskt säkert. Ska du till Karlstad imorgon när jag har sån möte där med olika miljö? Nej, det är inte jag som ska dit. Men jag får sköta Arvika. Ja, det får bli det jag klarar av. Ja. Men vad vill du själv få fram? Ska vi ha en busstation på torget här, tycker du? Nej, absolut. Nej, det var det. Men däremot, vi har ju två busshållplatser här nere nu. Och, sen har vi en tredje. Vi har ju tre busshållplatser nere på sikt. Kanske blir det att vi behöver ha 4-5 stycken. Om vi stänger, om vi kommer fram till att vi ska stänga bussgaraget, då kan vi behöva några fler efter Järnvägsgatan och fler ställen. Ja, sån småting. Alltså folk får gå av och på bussen. Det är svårt att köra buss om inte folk får möjlighet att gå av och på. Ja, men det var en god idé. Och det är samma sak som, vi får ju titta på var skolor kan gå på av bussen. För egentligen har vi ju trångt på bussen. Mm. Två gånger om dagen ordentligt. Och det är när skolorna börjar, när skolorna slutar. Du kunde ha en sån småbuss och hämta upp folk här. Det kan det vara. Jag tror att det systemet vi har nu, det kommer inte att vara så länge. Utan det kommer säkert nya miljöprodukter också. När det gäller det här, att du får då bussar som går lokalt. Och det finns ju i världen lite grann på större ort än Arvika. Ganska små. Vi kan få elbussar som vi hade för elbussar. Ja. Vad tror du? Elbussar kommer och när det gäller el så börjar vi nu och jag håller på med en upphandling här nu. Vi ska ha nya bussar för vår personal eller nya bilar för vår personal och det kommer nog elbilen med i betydligt större. Jag tänkte på sån gamla trolleybussar som vi hade för. Minns du det? Som en linje i luften. Ja. De hade ju i Norge i Bergen har ju sån där. Ja. Du har ju i öster. Men där du kommer med nu, som kommer med stor sannolik, det är att du kommer med nya batterier. Och ja, men det gäller ju det. Ja, jo. Ja, men på, om du tittar, idag är det. Ja. Men utvecklingen går så jättesnabbt. Så att men kanske en handfull år så finns det en helt annan teknik som vi inte känner till idag. Vad önskar du personligen få framtiden? Vad önskar du för det? Jag önskar att vi skulle kunna ha fler ungdomar i jobb i Arvika och det skulle bli att ungdomarna får en bättre i Arvika. För det är det som är framtiden. Det är inte jag och du, utan det är ungdomen som är framtiden. Ja, men vi må hjälpa det. Men när vi snackar på radion då, de vill ha 16-årsgränsen när det gäller politiken. Vi vill nå rösta under 16 år, vad tror du med det? Tror jag är bra. Ja. Varför ska inte ungdomarna rösta och tala om vad de vill? Ja, för det är liksom krog som oftast krogar, vet du. Ja, visst. Det är jättebra. Det som är synd i det hela och det som blir lite jobbigt är ju det att idag, om du tar ett valrörelse idag, när jag gjorde min första valrörelse, jag gjorde 68, så jag har varit med rätt många valrörelser. Hur gammal var du då, tror du? Då var jag 16 år. Ja, det var det, ja. Ja. Så då var SSU-ordförande i Bengtsfors, men då var jag med i min första valrörelse. Det som var mycket, mycket mer då fick du lära dig mer om politiken och de grundideologiska frågorna. Nu är det ju så att agendan i politiken, den bestäms ju ett antal journalister. När kom politiken till Värmland, tror du? Eller till Sverige, vet du det? Ja, politiskt har Sverige alltid varit, men om du tar Socialdemokratiska partiet kom det 89, va? Sen fanns det ju olika, men du hade ju... Tittar ni historiskt, jag måste ju beskriva vad historien är för att kunna se framtiden. Ja, ja. Att den största frågan i början, det var att överhuvudtaget gå till en röstlokal. Så det måste vi göra det viktigaste. Ja, vi går och röstar. Du känner till grundlagen, då tid blir den startar, vet du den grundlagen? Det finns de första grundlagarna i Sverige. Jag kan inte... 1734 var det? Ja, men det var en... Du hade en omskrivning då. Du har i grundlagen finns det fundament som är ännu äldre när det gäller ägandedelar och liknande. Ja, sånt, som du går men den riksdagen vi går i, den lagen vi går i, den år 1734, eller det finns en lagstiftning då som det jag har skrivs om. Men det är, den har skrivs om olika grundlagen. Ja. Det skrivs ju om rätt mycket, men grunderna i den grundlagstiftning som finns, de är betydligt äldre. Men det är ju som så att... Jag kan säga så att... Att lagstiftningen idag är svårt att hänga med utvecklingen, i och med att det utvecklas så snabbt. Men vad med för ny lagstiftning? Det är så många, lagar har vi tillsammans, tror du? 10-15 000 eller? Ja, jag tror du har rätt.
Ja, men det, ja, det är kan... enormt mycket. Jag vet bara hur många lagstiftningar som berör kommunen. Nå, tio kommunlagstiftningen igång med det, vilket år står? Ja, men det finns kommunlagstiftningen. Det säger, den första kommunlagstiftningen som finns i Sverige, den bygger mer på kyrka och kyrksocken. Ja, religion, ja. Men vilken håller kommunen sig till nå? Vilken lagstiftning håller till nå egentligen? Till Norge? Nej, vilken lagstiftning håller kommunen sig till nå? Ja, den lagstiftning som säger, den kommunallag som finns nu, den är ju... Hur gammal är den? Ja, det beror på vilka delar du säger. Ja, men vilken del brukar man? Du hade ju kommundelen på 1800-talet kommunallag. Kan man bruka den idag? Nej, det är inte förändrat så mycket, så den lagstiftningen... Ja. Varför kan vi inte gå igång för ny grundlag både för kommuner och stat och allt? Det är förfärligt som vi håller på nu. Det är för gammaldags det här systemet. Ja, jag tycker att vi kommer till att tvingas i fram, ja. och göra betydligt modernare. Vi måste göra om allt för det, vi kan inte följa med någon, vi ligger 100 år tillbaka i tiden för andra land. Och det finns fördelar och nackdelar kvar i historien, men vi måste bli moderna. Ja, ja. Du kan ju bara titta som så, när jag och du gick i skolan, då fanns det... Det var en katederundervisning. Det stod en lärare där fram och visste allting som skedde i världen. Ja, det var en diktatur en gång. Och idag har du, varenda ungdom har en, de har en iPhone, de har en datadel som gör att de vet exakt vad de kan väl väldigt väl. Men de vuxna har släppt det för långt, ungdomar. De är bortskämda. De gör som de vill nu. 25-30 barn. Ja, det var inte så lätt att styra dig eller mig. Eller, jo, det var mycket lätt då. Ja, det vet jag skjutsing. Jag tror att det slet ont. Med, och jag tror inte, om de skulle fråga din mor och min mor, så tror jag att de slet, hade en och annan synpunkt hur de gick och styra oss också. Den första dagen jag kom på skolan, 7 år gammal, fick jag smäck över fingern på läraren med linjalen. Vet du varför? Jag kunde inte synga, sa han. Jag måste stå fram och synga. Ja, det var min första dag på skolan i Norge. Ja, och det var inte så bra det heller. Nej, det var inte bra. Nej. Utan det gäller ju på något sätt att olika tider och olika problem. Det jag tycker... Vad är problemet idag då? Ja, det är många gånger att det finns en för liten förståelse över åldersgränserna. Vet du vem som fann upp skatten i Sverige första gången till skatten vi infört? Vilket årstall? Ja, det finns... Vad tror du? Det sista skatten som vi infört? Det beror på... Du hade avgifter till kyrkan som är, ja. Om det ska kallas skatt, då är det väldigt långt, många hundra år tillbaka i tiden. Så avgifter till kyrkan. Ja, den kom, ja. Det där med skatt och människors sätt att betala, det har ju funnits i många, många hundra år, men sen nuvarande skattesystem, det är ju inte så gammalt. Det är på 1200-talet, så mycket. Vilken kung som fanns det? Jag tror att det finns tidigare, 800-talet tror jag, den första skatten. Men vet du vem som hittade på det? Det var en kung där, han skulle i krig, så han skattade alla folket. Ja, så var det. Så satt kärringen igen på landet och hade inga pengar, så mannen tog i, kungen tog soldater med sig i krig. Det sista var, vad heter han, Karl? Karl XII? Ja, han satt med 50 000 man uppe och vi tar i porten bara. Ja. Efter många år. Ja, det var skattepengar. Ja, men då har många gånger så har du alltså det här, då var ju folk mer livegna. Ja, men det tvingade ju folk i knä, det var ju diktatur den gången. Ja, diktatur, och det är ju det här som är rätt viktigt. Så fort du gör ett samhälle, skapar ett samhälle som innebär att du sektoriserar folk, då får du det. Det är rätt viktigt att komma ihåg det. Att tycker du att kvinnor ska stå där, män ska stå där, gamla ska stå där, unga ska stå där, invandrare där. Men det med skoleplikt, det är ju diktatur. Det tvingar ju barn att gå på skolan. Hvis du går på skolan, så kommer polisen hämta dem. Ja, det kan det säga. Det är diktatur, det är ju. Ja, lära sig, det är inte diktatur. Nej, så vi är frivilliga. Ja. Men sen måste du nog ställa krav. Men vi kan inte ställa krav i diktatur. Demokraterna kan inte ställa krav. Ja, men jag tycker det är för tufft att kalla skolplikten diktatur. Ja, men det är ju det. Det blir det. Vi måste gå på skolan. Ja, det är barnediktatur. Jo, ja, det ska med det. Men alternativet är ju att de ungdomar som inte går i skolan, de får inga jobb, de har svårt att andas. Så något ställe har du... Ja, men det är intressant. Något ställe har du en balans där. Ja, men det är industrin som har gjort det. De får inte jobb. Det är industrin som har förstört för valgen. För att jobba för sig själv. Har det gått? Ja, men tittar du på rakt över nu så är det så att vi har ett samhälle som vi lever i. Där måste vi... Ja, men vad med industrin, tror den går i längden så mycket? Kan vi konkurrera med Kina och Indien? Ja. Som har 50 år, en krona i timmen har de. Hur ska det gå i längden? Ja, i Kina. Ja, vad tar det? Det kan du veta så att
det var ju så att det var ju lönerna betydligt lägre för någon, några år sedan. Ja. Nu börjar ju till exempel tjänstemannalöner är väl så höga i Kina som i Sverige. Vet du vad det gör med strömmingen här i Sverige? Det är skickat till Polen för att få skärtom och rensa. Du är ju norsk. Du vet, ja, det gör samma Norge. Du vet att Norges största utveckling gäller fiskindustrin, den sker i Kina. Ja, det ja, vet du. Men det, och då kan ni börja prata om miljö. Är det så jävla miljömässigt bra? Vad med all plasten som ligger runt och flyter alla vägen? Ska vi inte stoppa det? Jo, mjukplasten. Du måste plocka alltihopa, men tar du det här och köra fisk till Kina? Ja, alltså, ja jag tänker på det då. Och det ska flygas med flygmaskiner lite till varje. Frågeställ, är vi så intelligenta vi människor? Måste kanske tänka lite mer på miljön på sikt. Okej, nu ska jag önska lycka till. Jag hoppas du vinner faktiskt, du är en klok person. Tusen tack. Där får du ändra hela samhället. Där ska vi ändra samhället med mig. Tack så mycket. Det gör vi, tack. Thank you.